Vem är filuren som stimulerar konjunkturen? Jo, Magda! Magdalena säger bara. Mm. Eller Andersson. Du kan säga Magdalena Andersson. Mm. Jag heter Magdalena Andersson och jag är nog mest känd som finansminister. Jag är 53 år gammal och bryr mig väldigt mycket om jämlikhet. Är någon som känner igen mig? Inte riktigt, jag är finansminister. Är någon som vet vad finansminister är? Skulle börja statsvetenskap, men då måste du ju veta vem jag är. Fan, det är... Det här är ju kul. Hur ofta är det som finansminister att man blir igenkänd på stan? Ja, nu under coronakrisen har det ju varit ganska mycket. Men jag kan konstatera att det är ju mer folk i min egen ålder eller uppåt snarare än i mina barns ålder. Inte efter det här. Du kommer breaka nu. Hej Magdalena. Hej. Hej. Vad fick dig att inse att jag är ta mig tusan socialdemokrat? När jag fattade att det var det partiet som slogs för alla människors lika värde och att alla barn och ungdomar, oavsett vilka föräldrar man har, ska kunna ha goda chanser att uppfylla sina drömmar i livet. Ett parti som ville öka rättvisan. För jag var som ung och fortfarande idag väldigt arg över de orättvisor som finns i Sverige men också i världen. Hur var det, vad var det som gjorde att du gick från att vara arg på orättvisorna till att också engagera dig och vilja göra någonting? Jag började gymnasiet och då fanns det en SSU-klubb där. Så att då gick jag omedelbart med i den SSU-klubben. Jag ville förändra världen. Det är vi ju väldigt glada för. Tänk vad som hade hänt om inte SSU hade fångat in dig. Det är ju svårt att tänka på egentligen. Ja, man tänker så här. Att SSU finns och påverkar politiken hela tiden via att man är en ungdomsorganisation påverkar ju partiet men också ett sätt för människor att fler människor att bli politiskt medvetna och också kunna påverka lokalt. Det är ju otroligt viktigt, så SSU har ju en väldigt, väldigt viktig roll. Men du, vi ska gå in lite på SSU-tiden. Har du något SSU-minne som sticker ut? Nej, men jag har jättemånga SSU-minnen. Vi gjorde otroligt mycket roligt i SSU Uppsala. Vi tog initiativ och planterade vinbärsbuskar på skolgården för vi tyckte den var tråkig. Vi spelade gatuteater. Men jag har ett speciellt minne när jag var på min första bomberskurs, bombersettan. Det är ju, tycker jag, väldigt speciellt första gången. Det är för mig det är speciellt varje gång man kommer till Bombersvik, men första gången var det helt otroligt. Men tyvärr blev jag sjuk. Jag fick halsfluss och var tvungen att åka till läkare i Järna. Då fick jag dela taxi med Tage Erlander som också skulle till Järna. Han bodde ju där ute. Alltså det här är ju helt... Det är ju bara på Bombersvik sånt där händer. Precis. Så det var din första kurs? Ja, jag var en 17-årig SSU-are så fick jag åka taxi med Tage Erlander. Ja, men det är helt fantastiskt. Mm. Det måste jag säga. Det var värt en halsfluss. Ja. Det här är någonting som jag har hört. Det florerar lite här och där. Så jag undrar om det stämmer. Har du skrivit en motion om att förstatliga bankväsendet? Jag har inte skrivit en motion, men det fanns sådana motioner på SSU-kongressen 87. Och jag var en av dem som tyckte det var en jättebra idé. Mm-hmm. Det är ändå kul. Alltså, vad skulle du säga till... Skulle du heja på dig själv idag? Eller hur skulle du bemöta dig själv i talarstolen om du hade varit där? Nej, men jag hade nog inte förespråkat den motionen idag. Däremot så skulle jag starkt förespråka för att vi ska ha en väldigt tydlig reglering av banksektorn. Därför att det är ju ändå så att blir det kris, ja då har ju visat flera gånger att då kommer ju ändå staten och hjälper till. Så därför så måste vi också reglera och inte minst beskatta bankerna mer. Och det har vi ju förslag om nu också. Alltså jag vill se det här hända. Jag vill se Magdalena gå in och diskutera med unga Magdalena. Och jag tror att den debatten kan ha varit spänstig. Det faktiskt jag också. Att vara så där ytterst ansvarig. Jag undrar hur det känns hur det känns för dig när det är de här jobbiga stunderna när det känns som att alla bara klagar på vad regeringen gör och är kritiska och kommer med sina klagomål. Hur är det för dig? Ja, det är en del i rollen och då är det ju viktigt. Då är det också alla när man har liksom alltså roller inom politiken, att det är viktigt att kunna skilja mellan person och den roll som man har. Det är ju inte mig man är arg på, utan det är ju det faktum att man som finansminister inte kan
göra allting som människor önskar sig. För det är klart, som finansminister, man har två långa köer utanför dörren. Mm. Det är en kö som vill ha sänkta skatter och en kö som vill ha ökade utgifter. Mm. Det är klart att ska man ha liksom långsiktigt hållbara statsfinanser så att man kan betala för skola, utbildning, bostäder och sånt i framtiden, då kan ju inte alla de personer som står i de köerna få det de vill. Nej. Så att det är en del i rollen är ju att säga nej. För att man kan inte göra allting. Som även, jag menar, det finns ju jättemånga saker som jag skulle vilja genomföra, men som ju faktiskt inte går att göra allting här och nu. Hur, det här är inte en förberedd fråga. I jobbet så behöver du säga nej. Behöver du säga nej mer än ja? Påverkar det här dig som person? Blir du en nej-sägare även privat? Nej, och det tror jag tvärtom. Ibland mina medarbetare säger att jag är så, ofta så i många annat liksom, som i ja-rutan. Men om någon kommer och vi vill bjuda in dig till det, då säger jag ja. Jag vill göra många saker. Jag tycker det är väldigt mycket som är roligt. Så att, nej, jag tror inte jag är nej-sägare annars. Nej, faktiskt. Magdalena är inte nej-sägare. Ja, nej, det tycker jag är intressant hur det påverkar den. Ja. Mm. Hur känns det att vara landets mäktigaste kvinna? Ja, om jag nu är det. Men det är klart att jag har mycket makt. Det känns väldigt bra. För att vill man förändra samhället, då måste man ju ha makt. Och jag vill ju skapa ett rättvisare samhälle i Sverige. Men också en rättvisare värld. Och då måste man ju ha makt för att kunna genomföra de förändringarna. Jag vill ha mer makt. Jag skulle vilja att vi socialdemokrater hade fler riksdagsledamöter till exempel. Så att vi kunde genomföra mer av vår politik. Genom att ha mer makt. Alltså jag älskar det här, Magdalena. Att du liksom säger, ja, makt. Jag vill ha makt för att kunna göra saker. Mm. Och jag tror att det är viktigt för... Ja, men som jag ser tillbaka, jag gick med i SSU när jag var 13. Vi har många unga medlemmar, många unga tjejer som är medlemmar. Att se en kvinna som är... Ja, jag skulle nog ändå säga Sveriges mäktigaste kvinna. Säga, ja. Och det är jag stolt över för att jag vill påverka. Mm. Ja. Mm. Tack så jättemycket för det. Men sen ska man ju, med makt kommer ju också ansvar. Mm. Så att man, jag menar, man måste ju också, när man har makt, är det också viktigt att känna att det innebär också ett ansvar. Det är som, den som är stark behöver också vara snäll. Så är det. Som Bamse där också. Och apropå Bamse, det här är också en kul... Jag har några SSU-kompisar som har skrivit en sång om dig. Mm. Den är väldigt bra. Jag vet inte om du känner igen melodin, men den är så här... Vem är filuren som stimulerar konjunkturen? Jo, Magda! Vänta, det är fler verser. Innovationsinsatser och utbildningsplatser föreslår Magda. Det är Mumin-melodin faktiskt. Ja. Så refrängen är Magdalena. Ah, fantastiskt. Ja, jag ser super alltså. Ja, du ska få se hela texten sen. Den är fantastisk. Okej, nu blev jag lite avklart. Men alltså, när vi är inne på Bamse och jag har nynnat på den här låten hela dagen. Den är väldigt bra. Finns den inspelad så tar jag gärna del av den. Ja, den finns i alla fall nedskriven. Alltså det är bara SSU-are som kan skriva låtar där man till exempel rimmar på vem är idolen som prioriterar överskottsmålen? Jo, Magda. Ja, det är fantastiskt. Ja. Till, om vi tänker de SSU-are vi har där ute, som just nu kanske känner att det är lite motigt, det är segt, och känner att vi behöver ge bort för mycket av politiken till Centerpartiet eller Liberalerna som vi är vana att debattera emot. Vad skulle du vilja säga till dem? Nej, men så känner jag också. Och det är klart att jag menar, så som utfallet av senaste riksdagsvalet blev, så var det en väldigt, väldigt svår parlamentarisk situation. Men samtidigt måste man ju laga efter läge. Det var det här valresultatet som svenska folket gav oss. Och det gör ju att vi har, trots att vi har en höger majoritet i riksdagen, kommer kunna genomföra jättemycket socialdemokratiska vallöften. Bland annat vi ska bygga bostäder för ungdomar, bygga ut utbildningen, satsa mer på skolan, en mer jämlik skola. Så det finns ju väldigt mycket sociopolitik. Men det är klart, det finns ju också saker som vi inte hade gjort på egen hand. Avskaffa värnskatten till exempel. Men då känner jag mer att då blir jag väldigt taggad. Jag vill att vi ska göra ett bättre val nästa gång så att vi kan få igenom fler socialdemokratiska reformer. Och det där är ju vi också taggade på. Ja. Vi ska gå upp ännu tidigare på morgnarna och vi ska vara uppe ännu senare på kvällarna. Värva flera valet. Medlemmar. Ordningsfråga. Nu sa du ordningsfråga? Jag sa det.
Okej, ordningsfråga, det vet ju vi som är på mycket möten. Det betyder ju att då går ju det förbi hela resten av talarlistan. Så då får jag gå in här på, vi har fått några frågor från medlemmar nämligen, via vårt Instagramkonto. Följ vår Instagram. Okej, ordningsfrågan lyder, är det inte dags att trappa ner ränteavdraget? Jag skulle inte, om man fick göra om bostadsbeskattningen från början, då skulle det inte se ut som det gör nu. Så det, jag tycker att liksom hela bostadsbeskattningen behöver förändras. Men samtidigt ska man säga, det måste göras väldigt varsamt. För det är ändå så att många har ju köpt en bostad, gjort den största investering man någonsin gör i livet. Då måste man ju, om man ändrar villkoren för det, då måste man göra det väldigt varsamt och med stor omsorg om de enskilda hushållen. Så vi ska ju göra en större skatteöversyn. Och då är det klart att både ränteavdrag och fastighetsskatt kommer vara del av det. Men förändringarna behöver göras varsamt och gärna med bred parlamentarisk majoritet. För det där vill man ju inte hålla på att ändra hela tiden. Just för när man har köpt en bostad, ja, men då sitter man ju liksom med den. Det var svar på ordningsfrågan. Så om du vill debattera det här, då får du skriva upp dig på talarlistan. Eller mejla Magdalena kanske. Det går bra. Ja. En ordningsfråga till från Instagramkontot då. Vad är tuffast med ditt jobb? Och sen också en kommentar. Du är bäst. Hjärta. Tack. Hjärta tillbaka. Ja. Vad är tuffast? Nej, men det är klart, det är mycket som är tufft. Det är många viljor som man behöver liksom få ihop. Jag tycker att det som är jobbigast är ju, men jag är i politiken för att jag vill genomföra väldigt många reformer. Och samtidigt så finns inte en parlamentarisk majoritet för att göra det. Jag menar, jag vill ju verkligen höja skatten för de som har de högsta inkomsterna. Sverige har ju liksom blivit ett land där personer med stora kapitalinkomster och väldigt höga kapitalinkomster betalar alldeles för lite skatt. Det skulle jag verkligen göra något åt, och det kan vara otroligt frustrerande. Att, nu har ju riksdagen till och med sagt att om vi skulle liksom ens jobba vidare och lägga fram sådana förslag som hotat mig med misstroendevotum. Så att tyvärr, vi behöver en annan riksdagsmajoritet. Då behöver vi kämpa tillsammans. Då går vi tillbaka till talarordningen då, det vill säga mig själv. Hur demokratiskt är det här? Kan man fråga sig. Okej. Hur är det för dig att behöva väga varenda ord och stavelse på en guldvåg? För att det du säger, till skillnad från om jag bara bräker ur med grejer, det kan ju faktiskt påverka liksom börsen och arbetsmarknaden. Hur är det? Ja, men det är faktiskt jobbigt. Och det är också så att man har journalister granskar ju allting som man säger. Så att det gör ju att det finns, man har ju liksom ändå lite gard uppe och kan, inte lika spontant som man kan vara annat. Och det är väl lite, det är lite det som är svårighet med att vara politiker, men många vill ju att politiker ska kunna vara lite mer avslappnade och ja, lite mer personliga och så. Men samtidigt så vägs ju allt man säger, kommer ju ändå granskas hela tiden, vilket gör att det blir liksom en svår balansgång. Mm. Det är ju verkligen en balansgång, och det är... Eller det jag tycker är bra att höra, att så här, det där är en balansgång som liksom fortsätter även när man har liksom hållit på med politik så länge som du. Och därför är det någonting som är bra att träna. Vi har ju jättemycket ledarskapsutbildningar och sådär i SSU. Mm. Just för att träna på det där. Att man är faktiskt en ledare, man företräder mer än sig själv. Mm. Och det man säger betyder någonting. Så där tror jag också att det är bra att kunna känna igen sig till och med i dig. I att det här är någonting vi alla måste träna på. Nej, och det är som jag sa i början också. Jag menar, det är ju mycket, man företräder någonting utöver sig själv. Och det är ju också en roll som man tar på sig. Och som också är viktigt att kunna skilja mellan vad människor säger till en i den rollen och vem man är. Ja, men en fråga bakåt då. Har du alltid varit bra med pengar? Ja. Ja. Jag har alltid, ja, det har jag. Jag har ju sparat gärna min veckopeng till exempel. Mm. Ja, så att jag alltid varit ansvarsfull med pengar. Mm. Och du brukar inte bli påmind om att du behöver swisha någon eller sådär? Ja, det kan nog behöva. Mm. Hur kopplar du av? Gärna med familjen. Mm. Jag har ju barn i tonåren, runt 20. Så att sitta och äta middag hela familjen tillsammans. Fantastiskt bra sätt att slappna av. Fast vi pratar ju väldigt mycket politik såklart. Var ute i naturen. Vandra eller paddla kajak eller åka skidor, skridskor. Röra på sig. Det låter som väldigt aktivt vilande. Alltså om jag ska vila är det typ så här Netflix.
nästan, man måste ligga horisontellt. Jag har inte Netflix. Du har inte Netflix, nej. Och det finns andra, vi är inte SVT. Det finns i och för sig andra streamingtjänster. Ja. Men okej. Okay. Har du någon dålig ovana? Absolut inte. absolut inte. Nej, men när vi budgetförhandlar och det är så här i slutskedet och lite stressat och man är lite nervös, då äter jag kopiösa mängder godis. Har du någon celebrity crush? Vad är en celebrity crush? Alltså det är någon kändis som man har ett lite extra gott öga för. Det behöver inte, man lovar inte, det här är inget frieri eller liksom något sånt där. Men har du någon som du har ett gott öga för? Ja, förre presidenten i Chile, Michelle Bachelet. Hon är så otroligt cool och stark politiker. Hon har en sån intressant bakgrund. Chile är ett ganska konservativt, lite macholand. Men hon var ju liksom kvinnlig president. Hon har varit exiliad och hon har varit delvis bott utomlands under diktaturen. Hon är liksom inte aktiv troende, hon är ensamstående mamma. Det är liksom otroligt gott. Dessutom har hon fört utifrån de möjligheter som har funnits i deras parlament, fört en väldigt progressiv politik. Gud, vilken förebild. Verkligen. Då går vi över till de fem snabba frågorna. Mm. Okej, och det kommer handla om SSU. Och du har antagligen hela SSU som tittar nu. Vilket år bildades SSU? 1917. Var det rätt? Ja, det är helt rätt. Försökte ändå med en svår fråga. Okej, nu ska jag inte hålla på med babbla. Hur många av dina ministerkompisar har suttit i SSUs ledning? Och menar du förbundsstyrelsen då? Jag tänkte faktiskt bara på ledning, alltså förbundssekreterare eller förbundsordförande. Oj, aha. Mm. Micke Damberg. Mm. Ardalan. Mm. Trudqvist. Som har haft mitt jobb. Väldigt aktuell just nu med Lena Hallengren. Lena Hallengren, där har vi det. Kul. Och nästa. Hur många SSU-distrikt har Sverige? 26. Tror jag. Men ska Stockholms län och Stockholms stad slås ihop? Oh, vilken. Där slängde du in en brandfackla. Då skulle det bli 25, ja. Vi får prata med ledningarna i SSU Stockholm och SSU Stockholms län och kolla om det är aktuellt. Men det är inget som ligger på bordet just nu, så det är 26 distrikt, lika många som partiet. Mm. Vilket år hade SSU-kampanjen Sverige behöver färre Egon? Mm. Ingen aning. Nej, det var faktiskt, det var 2002. Mm. Så det var väl ungefär mitt emellan våra SSU-tider kanske. Mm. Ja. Det var 2002. Okej, okay. Vad heter SSUs motion till partikongressen nästa år då? Som bland annat innehåller flera nya kapitalskatter. Jämlikhetslöftet. Det är en motion som man måste läsa såklart. Hörde ni det? Hon kan den utan till. Oh, vad bra. Tack så jättemycket. Du, där klarade du det väldigt bra tycker jag. Tack, mm. Tack. Nu har vi kommit till min favoritdel av Törnestam Talk, när jag får träffa det vi kallar SSU-landet. Och vi har med oss fina representanter från landet idag. Det är tre stycken som är distriktsordförande i SSU. Ja, jag heter då Assa Wikse. Jag är 22 år gammal och jag är ordförande för SSU i Göteborgsområdet som samlar alla förortskommuner till Göteborg, det vill säga Kungälv, Lerum, Partille, Härryda och så vidare. Jag är från början från Kungälv. Just nu pluggar jag däremot i Lund, så jag delar min tid mellan Lund och Kungälv. Jag tycker det är roligt att få se andra bli engagerade politiskt och se när folks politiska medvetande väcks till liv. Ja, jag heter då Edvina Palmkrams och är 20 år gammal och bor precis som Assar i Lund där jag pluggar min tredje termin på Polkan-programmet. Och förutom det så är jag också distriktsordförande för SSU i Jönköpings län. Det roligaste med att vara distriktsordförande tycker jag, alltså det finns ju väldigt många olika saker såklart. Men just i de här coronatiderna så känner jag ändå att det allra roligaste och det som jag saknar mest kanske är att få träffa människor, att liksom få vara ute på länets alla gymnasieskolor och träffa de olika gymnasieeleverna som går där. Att vara ute och starta upp en ny SSU-klubb och träffa de ungdomarna i den kommunen som av någon anledning har valt att engagera sig i SSU.
allt det där. Alltså man får verkligen tillfälle att träffa människor som man aldrig någonsin hade träffat om man inte var distriktsordförande eller liksom var SSU-are alls. Så det, man får många vänner och liksom många bekantskaper på ett sätt man inte hade fått om man inte var engagerad genom våra uppdrag, och det tycker jag är himla fint. Jag är då ordförande för SSU i Halland, jag är 19 år och annars till vardagen då så pluggar jag i Göteborg nämligen, så det är mycket pendlande däremellan. Och om vi ska ta det som jag tycker är mest givande med SSU och det som kanske gör mig som gladast, det är nog det faktum att som ordförande så får man ett helt annat perspektiv på alla medlemmar runt omkring. Man får se hur liksom nya förmågor liksom kommer in i organisationen, lär sig massa, skolas, tar plats och sist men inte minst gör sig hörda. Och alla de perspektiv som de delar med sig känner man själv är otroligt värdefulla, för annars får man kanske en väldigt enfärgad syn på samhället och världen. Men när man träffar alla dessa människor liksom så får man en helt annan uppfattning. Och för varje gång som jag ser någon som är från mitt distrikt, från något annat distrikt, som är ute och tar fighten på Twitter, i debattsidor och sånt, då blir man otroligt glad. Och det är nog det finaste skulle jag säga. Ni hör ju att de här tre personerna håller på med otroligt viktiga saker varje dag. Organiserar folkrörelsen och driver på för politisk förändring. Därför är det ganska modigt av er att ställa upp här idag. För att nu ska vi typ bara ploja, för att vi har en utmaning. Och det är nämligen ett spel, eller en lek, eller en utmaning som heter Behind the Mask. Vi ska tävla mot varandra. Och det kommer vara så att jag och Anton, vi kommer vara ett lag. Och Assar och Edvina utmanar oss. Och Behind the Mask går till så här. Att ni som tittar kommer se. Jag kommer veta. Men Anton vet inte om vem han är. Utan det är upp till mig att försöka förklara, utan att säga personens namn eller företagets namn, vem Anton är, och Anton ska komma på det. Och har antingen om jag eller Anton säger pass, eller om Anton klarar utmaningen, då kommer Anton förklara vem jag är och jag får gissa. Och så kommer vi hålla på så tills tiden är ute. Och sen kommer vi ha Assar och Edvina som ska göra samma sak. Och så får vi helt enkelt se vilket lag som vinner. Blir det den Stockholm-Hallenska länken eller exilfolket i Lund som tar hem segern i denna landskamp? Du var då presidentkandidat för Demokraterna nyligen. Fast inte, du blev inte presidentkandidaten, utan du var en av dem som talade. Bernie Sanders. Nej, du har också, du är pissrik, alltså du har så mycket pengar. Och har typ också drivit ett jätteframgångsrikt företag, tror jag det är. Eller Bloomberg. Ja, exakt. Ja, social media entreprenör. Största social media i världen. Facebook. Och men vad heter han då? En person, precis. Mark Zuckerberg. Ja, precis. Ja. Okej, du är ett företag och du är en sorts dricka, en sorts läsk till och med. Kan du börja gissa då? Coca-Cola? Ja. Wallenbergarnas skolföretag? Nej men gud. Har Rytmus. Vänta, vad? Ah, det här kommer jag inte kunna passa. Pass. De här har tillverkat både bilar men också flygplan. Volvo? Ja, fast nej. Saab. Där är tiden ute! Han säger Saab. Okej. Du är en företagsledare som är kvinna. Superstort bolag. Axon. Ja, fan, ja. Måste vara rätt med Axon. Ja, bra. Ja. Då är det du. Okej, du emigrerar från Sydafrika till USA. Startar ett jättebra elbilsföretag. Tjänar skitmycket pengar. Bästa Tesla. Vän med Kanye. Ja. Men vänta, hur ska jag veta vem som startar Tesla?
Jag har inte skickar kört. Skickar upp raketer i rymden. NASA? Nej, alltså snubben som äger Tesla. Pass! Förlåt Anton. Oh, jag svettas. Okay, kör pass, kör pass. Pass, du får en till. Okej, okay. Han är med i serietidning, skitsnål. Han har bara pengarna i guldmynt. Joakim von Anka. Yes. Okej. Pass. Också superrik, men finns på riktigt, tror jag. Eller jo, det gör han. Du är i USA, du är typ världens rikaste, tror jag. Jeff Bezos. Nej, den förra rikaste. Som fortfarande Bill Gates. Ja, Bill Gates. Okej, okay, du är en av de rikaste familjerna i Sverige. Han är typ, det är liksom gubben som har tagit över liksom familjeföretagen nu. Ja, Jakob. Inte Mark. Anders. Ja, precis. Ja. Anders Wallenberg. Jakob Wallenberg. Då var det 5-4 till Assar och Edina, så är det. Då har vi resultatet. Fan, vi förlorade Anton. Ni vann den här tävlingen. Vad kan man säga? Vi kan mycket, men inte tillräckligt mycket om världens allra rikaste personer och bolag. Men vad vet vi om de här personerna och bolagen? Jo, att vi vill beskatta dem mer, eller hur? Det är vi ju alla på det klara med. Tack för att ni deltog i utmaningen. Stort grattis till segern, Assar och Edvina. Vi kommer igen. Hej då! Hej då! Hej och välkomna till SSU:s nya debattprogram. Mitt namn är Elsa Alm och jag har jobbat i vardag som redaktör på Tankesmedjan Tiden. Idag ska vi prata om gängkriminalitet och då har jag bjudit in följande gäster, Alexander Winge och Leith Alabayati. Välkomna! Vem är du, Alexander? Jag heter Alexander Winge, som sagt. Jag är 22 år, bor i Norrköping och är distriktsordförande för SSU i Östergötland. Och vem är du, Leith? Ja, jag heter Leith Alabayati, jag är 18 år och från Malmö. Varmt välkomna hit, så kul att ha er här. Ja, men jag tänker att vi nästan hoppar in rakt på det. Det är ju så att gängkriminaliteten har ju varit liksom någonting som ökat de senaste åren och debatterat väldigt mycket i media och sådär. Och jag tänkte att vi skulle börja liksom med en fråga där ni kanske skiljer er åt ganska mycket. För det är så att många pratar om att vi måste göra både och. Vi måste både vara tuffa mot brotten och brottens orsaker. Är det rätt recept, tror ni? Vad tror du, Alexander? Ja, men det tycker jag verkligen. Jag tror inte att man kan göra bara det ena. Om vi tar högern till exempel, som ofta pratar om att vi bara ska skärpa straffen, så kommer gängkriminaliteten att lösa sig. Men det är ju faktiskt helt felaktigt. För att oavsett hur hårda straff de här personerna får, så finns det ju alltid personer bakom som är beredda att ta över den rollen. Så därför behöver vi också jobba med förebyggande insatser för att förebygga att människor hamnar i kriminalitet från första början. Precis. Håller du med om det, Leith? Ja, absolut. Det som jag tycker är mer intressant är vad man menar egentligen med hård mot brotten och tuffa tag. Alla kan mena lite olika. Vissa kan mena bara fler poliser, medan andra kan mena visitationszoner. Jag tror att de är väldigt flummiga begrepp. Många kan tycka helt olika, trots att man bara säger förebyggande och tuff mot brotten. Så jag skulle vilja ha det mer specifikt om man skulle diskutera vad är det bästa receptet. Men generellt sagt, ja, det är både bra med att vara här och nu och förebyggande. Förstår det. För då, jag kan ställa en lite mer specifik fråga till dig då, kanske, Alexander. Finns det några brott som du ser att du gärna hade höjt straffen för? Ja, nej, men det är klart att det finns några brott som jag tycker att det har varit rätt att höja straffen för. Bland annat så handlar det ju självklart om sexualbrott, som är väldigt hemska, kränkande brott mot människor, där jag tycker att det är rätt att man höjer straffen för den typen av brott. Sedan har det ju funnits andra tillfällen där det har varit rätt att höja straffen, till exempel när det gäller vapenbrottet, som sen har bidragit till att det blir obligatorisk häktning för vapenbrott. Och i det här fallet så tyckte jag att det var helt korrekt att höja straffet. Håller du med om det, Leith? Ja, alltså när det kommer till sexualbrott tycker jag att det är alldeles för lågt. Men vi måste alltid utgå från utredningar. Man ska inte utgå från känsla, för då kan det oftast bli väldigt fel. Vi får också tänka på att fängelse kostar väldigt mycket en dag. Ungefär 3 000.
så en fängelse är typ 3 polislöner. Så allt måste egentligen utredas och kolla vad som är lämpligast att göra. Förstår. Jag tänker att jag fortsätter med lite mer specifik fråga till dig då, Leif. Finns det något du ogillar med den politik som partiet för i frågan? Alltså jag tror att vi, alltså Skåne är väldigt tydliga vad vi står i frågan. Vi vill verkligen pusha på de sociala reformerna, minska ojämlikheten i socioekonomiskt utsatta områden. Där tycker vi verkligen är nyckeln. Det saknar vi lite, men jag tror att det jag saknar mest är faktiskt tydlighet. Oavsett vad man står i frågan så jag tror att många kan se att partiet och även SSU är väldigt, man är inte säker vad man står i frågan. En dag gör man ett uttalande, dagen efter gör man ett helt annat uttalande. Och jag tror att det viktigaste är att man är rakt på sak och säger detta tycker vi, så kan vi kanske som SSU-distrikt ta ställning till det och säga nej, vi är inte för detta eller vi är för detta, men vi måste kunna utgå från något stabilt så att vi vet okej, nästa kongress kommer vi driva för en annan form av politik som går emot, men vi kan inte utgå från när man skiljer sig från dag till dag. Också för en väljarbas är det jätteförvirrande att är vi för hårda tag bara eller är vi för sociala reformer. Alltså själv, ibland kan jag inte svara på den frågan vad partiet står för. För ibland har vi kopplingar till exempel gängkriminalitet har med migration att göra. Dagen efter har vi inte alls den kopplingen. Det är väldigt viktigt att vi har tydlighet i frågan. Både för väljare och för oss. Jag förstår. Håller du med om det, Alexander? Ja, när det gäller otydligheten så instämmer jag verkligen i allting som Leif säger. Och det är ju tyvärr inte unikt bara för den här frågan att vi tenderar att vara lite otydliga i vår kommunikation, utan det har ju varit ganska många sådana frågor där partiet, där man helt enkelt är väldigt osäker på vart partiet står. Jag håller med lite om att sociala reformer är jätteviktiga. Alltså satsningar på skola och på socialtjänst och att rusta upp till exempel socialt utsatta områden och på stärka individerna i socialt utsatta områden är jätteviktiga. Och framförallt då skolan som egentligen är det mest avgörande för att människor inte ska hamna i kriminalitet. Där måste vi jobba hårdare. Men det finns även andra reformer eller andra politikområden där jag tycker att vi är lite för slappa när det kommer till rättspolitiken. Bland annat tror jag att vi behöver ha en rätt rejäl diskussion om narkotikalagstiftningen i vårt förbund och i vårt parti. Vi är fortfarande inne lite på det här Richard Nixons War on Drugs som har ju visat sig vara helt misslyckat. Andra länder öppnar nu upp och gör annorlunda. Vissa länder avkriminaliserar, vissa länder legaliserar. Jag tänker inte lägga någon värdering i vilket av dem som är bäst, men jag tycker att vi behöver ha diskussionen och vi behöver utreda frågan. För att det är ganska tydligt att vår narkotikalagstiftning är alldeles för dålig idag. Vi har högst narkotikadödlighet i hela EU och dessutom så är det ju narkotikan som faktiskt är den största finansieringen för gängbrottslighet. Öppna upp för en avkriminalisering alltså. Håller du med om det, Leif? Jag är inte nog ute efter avkriminalisering. För jag tror att det handlar om man går till rutan och själva gängkriminalitet. Och det är nog efter det är nog den ekonomiska utsattheten. Jakten efter pengar. Och där har kanske narkotika varit en bra finansiering. Men jag tror att det byter ut själva grundproblemen. Jag tror att vi måste stanna där. Hur löser vi det? För man kan hitta andra finansiella intäkter, till exempel då kanske rånen ökar eller inbrott. Vi måste kanske tänka mer själva roten till problemet. Yes, Alexander. Ja, jag vill bara förtydliga då att en avkriminalisering handlar ju då i så fall om en avkriminalisering av eget bruk. Det är ett viktigt förtydligande. Och anledningen till det är dels för att jag tycker att man snarare ska satsa på vårdande insatser framför straff för de som är missbrukare. Och då kan man prioritera resurserna där. Men också för att polisen ska kunna prioritera sina resurser på att få fast dem som säljer narkotika istället för att jaga dem som brukar narkotika. Jag tycker att det är en fel prioritering. Jag förstår. Jag tänker att vi ska gå vidare lite så att jag ställer lite mer specifika frågor till er. Och de frågorna har jag tolkat som ni har fått på förhand. Bra. Jag tänker att jag börjar med någon fråga till dig, Alexander, och så kör jag kanske varannan och sådär. Så får ni öppna upp repliker på gemene man. Det här är ett litet hopp då, så att det här blir inte kanske exakt det vi pratar om nu. Men Alexander, är inte du orolig för att man pekar ut vissa marginaliserade grupper genom att satsa på fler
som närvarande där brottsligheten är hög? Men jag tycker någonstans att det är fel att se det så. Självklart finns alltid den risken och den måste vi ta på allvar. Men de som marginaliseras i det här fallet är de som får bo i ett område som är otryggt, där man är rädd för att gå ut på kvällen. Man kan inte driva sin verksamhet i det området därför att kriminella gäng är de som faktiskt styr området. Och det är en ganska oroande utveckling som vi ser. Och där behöver vi ju faktiskt polisnärvaro i de områdena för att trycka tillbaka de kriminella gängen. För att skapa trygghet för de som faktiskt bor i området, de som faktiskt är majoritet i de områdena som inte är kopplade till någon form av kriminell verksamhet. Därför att de personerna som bor där kommer ju helt tappa förtroendet för staten och för framförallt för rättsstatens möjlighet att garantera deras trygghet. Och då har vi en väldigt oroande utveckling istället. Håller du med om det, Leit? Alltså så här, när det kommer till bara hög polisnärvaro, det leder också till att man känner sig utpekad. Och om vi bara kollar till exempel, rasprofilering är verkligen en sak i förorterna. Och det leder också till att man kan hålla sig utanför samhället och minska förtroendet. Och som i sin tur kan leda till att man rekryteras ännu enklare. Jag tror att man ska kolla på en annan. Kan man ha sådana de som går runt under nätterna, socialarbetare. Jag tror att det inte bara det behövs polis, hög polisnärvaro, utan att det finns andra delar som kan också vara, och sen också till exempel fritidsverksamhet kan också vara väldigt bra, där unga kanske kan istället dra sig där, och då blir det en trygghet för dem. Håller du med om det, Alexander? Ja, men jag håller ju med om att de aspekterna är viktiga också. Vi har till exempel här i Norrköping har vi länge haft ett jättebra projekt som heter Backup, som är liksom ungdomar som går runt på stan och skapar trygghet för andra ungdomar, som är ett jättebra initiativ verkligen, och som har drivits tillsammans med vår fritidsgårdsverksamhet här i stan. Men vi kan ändå inte bortse från att det också behövs polisiär närvaro, eftersom att det är polisen som har våldsmonopolet i Sverige. Och för att vi i vissa fall ska kunna garantera trygghet så behöver ju polisen använda sig av det, framförallt när det kanske är kopplat till den typen av kriminalitet som vi har sett, där de kriminella går beväpnade och så vidare. Då behöver polisen kunna vara där för att skapa trygghet på gatan också, och för att kunna bryta in när det behövs. Toppen. Jag tänker att vi går vidare, så kör jag en fråga till dig, Leit. Jag tror att det blir så nu att jag ställer en fråga till dig, Alexander, och sen så gav du en replik och sen så fick du svara på repliken. Och jag tänker att det är en ganska bra form på det. Att man får varsitt replikskifte liksom. Men Leit, din fråga då. Vad säger du till dem som menar att förebyggande arbete inte hjälper när man väl blir utsatt för hot och våld och behöver hjälp från polisen här och nu? Här vill jag verkligen punktera. Det har också varit efter en ganska nyligen uttalande jag gjorde, att varken jag eller SSU Skåne är emot ett rättsväsende. Vi behöver ett väldigt starkt rättsväsende, och polisen har ett viktigt syfte i samhället. Så vi är inte fientliga mot att göra saker här och nu. Om det behövs fler poliser såklart ska det finnas fler poliser. Men jag tror också att vi ska vara väldigt försiktiga med att gå med någon form av kapplöpning om vem som kan föreslå fler poliser, för det kanske låter mest tryggast. För vi måste också tänka på att det är en kostnad för samhället, och som statsbärande parti måste vi tänka på hur kan vi använda våra skattepengar på bästa sättet för att gå ut för att stoppa gängkriminaliteten. Och att bara satsa på kanske här och nu kan inte lösningen. Och sen kan vi också tänka på, när vi snackar om fler poliser, det kan inte bara är fler poliser, utan hur får vi de poliser här idag som jobbar att stanna kvar inom branschen? För det har vi också väldigt stort problem med. Kanske måste vi ta upp den fackliga sidan, hur är deras arbetsvillkor? Så det kan man inte bara är fler poliser, vi måste lyfta upp, vi måste också tänka på andra perspektiv. Håller du med om det, Alexander? Ja, men framför allt, Leif, så tycker jag att du pekar på någonting jätteviktigt när du pratar om att vi måste få fler poliser att stanna kvar. För att vi har väldigt många idag som är utbildade poliser som inte arbetar som poliser. Och det är ju ett jättestort problem när vi har en brist på poliser i Sverige. Så där behöver vi jobba jättehårt för att, som du säger, deras arbetsmiljö ska bli bättre, villkoren ska bli bättre och att fler ska välja att stanna kvar i
i polisyrket. Så jag tycker att du pekar på någonting jätteviktigt när du är inne där. Sen är det lite som jag sa i inledningen, att vi behöver en kombination av förebyggande insatser och brottsbekämpande insatser för att det här ska fungera överhuvudtaget. Så de som säger att vi behöver bara göra saker här och nu, vi behöver inte göra saker på lång sikt, de har inte fattat någonting. Därför att om vi inte förebygger kommande brottslighet så kommer vi ju aldrig att kunna bekämpa brottsligheten på längre sikt. Och det är ändå det som vi måste göra. Så både bekämpa brottsligheten här och nu genom brottsbekämpande insatser och bekämpa brottsligheten på lång sikt genom brottsförebyggande insatser. Det är det bästa sättet att bekämpa brottsligheten i Sverige. Håller du med om det, Leif? Delvis med att vi måste bara satsa på förebyggande och här och nu. Det med polisen, det håller med om. Och sen också, vi måste också vara helt ärliga om poliskåren. Och det finns också strukturella problem inom den. Med rasprofilering, polisbrutalitet, som vi också måste se över. Men annars håller jag med. Toppen. En fråga till dig då, Alexander. Det finns ju forskning som visar att långa fängelsestraff kan vara negativt för de dömdas möjlighet att komma tillbaka in i samhället igen. Är det bra idé att sätta unga män i fängelse så länge? Som utgångspunkt, nej. Alltså, det här är ju en politisk avvägning och vi måste vara väldigt noggranna med vilka brott det är vi skärper straffen för. Jag nämnde sexualbrott för till exempel som ett sånt som vi behöver skärpa straffen för. Sen blir det ganska komplicerat när vi pratar om straff inom svensk rättspolitik. För vi har ju inte straff på det sättet, utan vi har ju kriminalvård och det är ju faktiskt någonting helt annat. Målet med kriminalvården är ju att man ska kunna komma ut i samhället igen och bli en del av samhället, arbeta och betala skatt som alla andra. Och det är en jättebra ordning att vi har det så. Jag tror verkligen inte på straff som man till exempel har i USA och annat. Så här har ju faktiskt forskningen helt rätt att alldeles för långa fängelsestraff kommer att påverka människor på längre sikt. Men många av de straffen som regeringen har höjt tycker jag har varit rätt. Och framförallt så blir det ju ganska problematiskt när vi ser att brottsligheten går längre ner i åldrarna därför att de vet att de får ett mildare straff. Men det där tycker jag är någonting vi behöver ha en ordentlig diskussion om. Hur ska vi avväga här? Eftersom att det är någonstans där politiken handlar om. Det handlar alltid om avvägningar och prioriteringar. Och där krävs en större diskussion inom våra partier hur vi ska göra. Jag förstår. Håller du med om det, Leif? Ja, men absolut. Vi behöver långa straff hjälper inte alltid. Vissa brott kanske behöver ha längre straff, men generellt sett nej. Som jag också sa, fängelsestraff, det kostar. Varje natt kostar väldigt mycket för samhället. Och det är inte det bästa användandet av pengarna. Toppen. Jag tänker att jag går vidare med en fråga till dig, Leif, om det känns okej. Jag tänkte att vi skulle utgå lite från den kritiken som du riktade mot Filip Botström när han sa att man skulle göra livet för grovt kriminella som skjuter och spränger till ett helvete. För du var ju väldigt kritisk mot det uttalandet. Jag tänkte fråga om du skulle känna dig bekväm att utveckla lite vad du menade. Jag tror att kritiken som delades av 15 distrikt handlade väldigt mycket om både retoriken, att när vi ändå får chansen att säga vad vi tycker, då ska vi inte tycka att där ska man lyfta upp de förebyggande och sociala reformerna, för de hårda tagen nämns ofta av högern väldigt ofta. Här är väldigt viktigt att markera att för sak kritiken handlade om själva hela den politiska tonen. Också typ han säger citat att man ska förhöra varenda person som träffar kriminella och gör orosamhället på unga som är i närheten av kriminella. Och jag tror det där är också, när vi tidigare nämnt utpekning, väldigt mycket utpekande, och man känner sig hela tiden iakttagande och man känner sig hela tiden övervakad. Och där tycker vi är fel väg att gå. Vi måste som sagt lyfta upp vad man kan göra för att man inte blir rekryterad till en kriminella gäng. De sociala reformerna, skola, fritidsverksamhet, de tycker vi är kärnan i detta. Håller du med om den kritiken, Alexander? Nej, jag håller inte med om den kritiken som riktades där. Det kom ju också en artikel
ett svar på den här artikeln i Aftonbladet där jag står som en av de undertecknade faktiskt. Och vad jag tycker att det handlar om är att vi måste ju ge polisen de möjligheter de behöver för att bedriva utredningsarbete. Om det till exempel då handlar om att förhöra människor som kan ha väsentlig information, så är det väldigt viktigt. För att de här personerna som vi pratar om i de här fallen, det är tungt kriminella människor. Och jag delar inte riktigt kritiken att SSU så här, att vi enbart ska lyfta upp de sociala reformerna, utan jag tycker att vi ska vara väldigt tydliga med att det räcker inte att bara göra sociala reformer, det räcker inte att bara prata om hårdare straff, utan vi måste prata om båda sakerna. Det är liksom socialdemokratisk kriminalpolitik, och den tycker jag, den är vi ganska ensamma med i Sverige för det första. Därför att det känns som att antingen drar man åt ena hållet eller åt andra hållet. Och där måste vi vara väldigt tydliga med att vi måste göra båda de här sakerna för att bemöta gängkriminaliteten, för att skapa trygghet för alla de som bor i de områdena som är belastade av kriminalitet. Ja, håller du med om det, Leif? Nej, alltså så här. Jag tycker bara själva allmänt förslagen som nämndes, att man ska förhöra varandra person man träffar. Även om man kan alltså det är ett område där vi ser ett socialt utsatt område, personer träffar varandra. I så sätt så innebär det kanske praktiken att man förhör alltså nästan alla som går runt ute i socioekonomiskt utsatta områden. För många pratar med varandra, man går förbi varandra. I praktiken så är det väldigt dåligt förslag bara att förhöra varandra person. Och sen kan man sen också att jag är orolig med att varandra unge. Det är inte heller något vi tycker är så för. Sen är det att man har andra, till exempel fler poliser, kan vara okej om det verkligen behövs. Och där vill jag också nämna att gängkriminaliteten i Malmö har inte minskat efter operationen införs, utan den började 2019, och det har gått sedan 2019 och nu 2020. Och det har inte bara med operationen infrast att göra, utan det finns så många andra sociala reformer som inte nämns. Vi har något som heter Beat Sofia Lund som har pågått i 10 år i Malmö. Och det är ett område i södra Sofia Lund som har varit väldigt hårt utsatt av gängkriminalitet. Det har förekommit öppen droghandel, och det är väldigt utsatt område, och polisen har även gjort ett särskilt utsatt område. Sen så har man gjort ett projekt som heter BIT Sofia Lund. BIT står för bostad, integration och dialog. Och det är där samverkar fastighetsägare, näringslivet, kommunen, forskare, civilsamhället tillsammans för att skapa trygghet. Och sådana reformer har aldrig, vad jag har sett, lyft upp. Man lyfter inte upp hur man kan göra utan att bara vara hård mot hård. För där tror jag att vi kan, om man istället lyfter upp dessa, kan man kan återkomma så mycket. För idag håller södra Sofia Lund bli av med sin stämpel med att vara särskilt utsatt område. Jag säger så här, att det får bli sista ordet i den här debatten, för att jag har lovat att vi ska avsluta nu här 20 över. Så att jag vill avsluta med att tacka er så jättemycket för att ni kunde vara med, och tacka för en väldigt god debatt. Och bra att du lyfte upp det här med att Malmö är ett föredöme. Det är liksom någonting som resten av landet kan kolla på. Mycket bra jobbat bara två. Hej och välkomna till SSUs nya panelprogram. Och här sitter vi, tre proffstryckare. Jag heter Nils Dahlgren och jag är chefredaktör på SSUs digitala plattform Frihet. Och bredvid mig har jag... Du får presentera dig själv. Ja, tack. Kul att vara här. Lotta Ilona Häurinen. Jag är väl frilansande opinions- och kulturskribent just nu, och poet in training på Biskops Arnö författarskola. Och sen så har vi också... Paja Mola heter jag. Jag är chefredaktör för Tiden, som är Socialdemokraternas idétidning. Och vi hade tänkt att beta av lite olika ämnen idag. Men framförallt hade vi tänkt att prata om januariavtalet. Detta ständigt återkommande avtal i svensk debatt. Och nu är det ju om 3 månader, 2 år sedan januariavtalet spikades igenom. Så jag tänkte kolla lite vad vi känner att vi har för diagnos på avtalet nu 2 år in. Pajan.
Men diagnos, alltså i bemärkelsen hur avtalet mår. Ja, men precis. Ja, men ganska bra skulle jag säga. Alltså att, det är klart att det är i media mycket käbbel och det är, ska regeringen falla hit eller dit. Men det har ju ändå liksom överlevt en pandemi. Det har varit väldigt aktivt, man har förhandlat, man har omförhandlat, man tog, jag tror att det var över, om jag förstått saken rätt, liksom 10 extra budgetar. Så att om man tittar på det sakliga, liksom vad som händer, så skulle jag säga att det har nog levererat över förväntan. Tittar du på det politiska käbblet, ja, men det pågår ju hela tiden och kommer förmodligen pågå ända fram till valet. Men nu kan man ändå säga att avtalet är lite i en rävsax i med LAS-frågan som nu är på tapeten. Och vi har ju Vänsterpartiet som hotar med missförtroendeförklaring mot regeringen. Och samtidigt så har vi ju Centern och Liberalerna som bestämt vill att LAS-utredningen ska gå igenom. Och hur tänker du, Lotta, kommer det här var liksom de nådaste, även om vi liksom haft... Ja, men diagnos ojämn puls kanske. Men å andra sidan så mår ju den forna alliansen ännu sämre. Vilket gör att det är jättesvårt att säga om vad alternativet skulle vara. Förr pratade man ju jättemycket om hur Annie Lööf och Stefan Löfven avskydde varandra. Men nu är jag jättenyfiken på vad som skulle hända om Annie Lööf och Ebba Busch sitter i ett rum tillsammans och försöker förhandla fram någonting. Alltså det går liksom inte att föreställa sig riktigt utifrån vad som har hänt inom liksom det borgerliga blocket de senaste 2 åren. Det har ju skett enorma förändringar där och ett väldigt snabbt närmande till Sverigedemokraterna, vilket också sätter Centerpartiet i en rävsax. Liksom, jag håller med om att även S sitter i en rävsax. Januariavtalet för Socialdemokraternas del just nu liksom, så här, gör att S målar in sig ett hörn någonstans. Man liksom skjuter bort både det LO som finns kvar och som man vill behålla med det som sker i LAS-frågan, och man håller borta det LO som man försöker vinna tillbaka med liksom migrationsfrågan, där Centerpartiet står och där Miljöpartiet står. Men skulle ni säga att avtalet ändå kommer att överleva fram tills valdagen 2022? Nej, jag tror faktiskt inte det. Och helt, om jag ska vara helt ärlig, det är också väldigt skönt att ha en position som proffstyckare och inte sitta i regeringen, så jag behöver inte ta ett ansvar för ett dugg av konsekvenserna för det jag säger. Men så här, det verkar som att Liberalerna hela tiden försöker hitta en exit och liksom att LAS verkar vara deras chans till det. Och jag tror någonstans att det är så att inför nästa val, om S ska ha en chans att behålla liksom något större inflytande över svensk politik och inte fortsätta backa in i graven, vilket jag tycker att man har gjort de senaste 10-15 åren, så behöver man kunna vara väldigt konkret med politiken man vill se och föra. Och det funkar liksom inte riktigt att kommunicera på det sättet eller driva fram sådana politiska förslag om man hela tiden är fast vid de här interna regeringsriksdagsförhandlingarna hela tiden. För väljarna, liksom, för folk utanför. Vem kan relatera till det? Liksom? Vi behöver ha, liksom, S behöver ha en partiledare som går ut med att nej, men vi vill ha en tandvårdsreform. Eller vi vill se att liksom, friskolorna regleras upp så det slår gnistor om det. Och i det här läget så är det enda man hör: nej, men vi har inte riksdagsmajoritet för det, så vi kommer inte kunna säga det. Ja, nej, men tråkigt för väljarna då. Nej, men någonstans är det ju ett ganska unikt samarbete ur ett svensk kontext. Att vi har ett regeringssamarbete som inte handlar så mycket om vad man håller med om och vad man vill driva igenom, som det handlar om att stänga ut den politisk kraft från svensk politik. Om man jämför med alliansen så var ju det liksom... Det var ju en ekonomisk politik som de hade för att förändra Sverige. Och januariavtalet är ju inget av det, utan det är ju tvärtom två helt skilda
tankar om ekonomin som ska samarbeta i budgetförhandlingar. Och är det ens möjligt att bygga något långsiktigt på det? Alltså i teorin så skulle jag säga ja. Alltså idémässigt så skulle jag säga att det finns ju mycket du kan bygga på. Ta idén om alla vad ska man säga, lika möjligheter. Allas möjligheter att lyckas i livet och alla ska ha liksom likvärda möjligheter. Liberaler kallar ju efter det. Liksom. Alla ska kunna göra en klassresa, den typen av saker. Vi är ju skeptiska till idén om klassresor för att vi vill inte ha ett klassamhälle. Det är klart att är det för klassresor så förutsätter det att det finns olika klasser som du ska kunna resa emellan. Men tittar man på den politik som bedrivs idag, om vi skulle enas om att okej, vi har en vision om att i Sverige ska alla kunna lyckas. Vi har en vision om att det ska inte spela någon roll vart du föds, vilket kön du har, vilken hudfärg du har. Om man kommer överens om det här idémässigt, då tror jag att det skulle liksom komma en ganska progressiv politik. För den liksom, idén om att det inte ska spela någon roll vart du föds, det skulle innebära satsningar på skolor i utsatta områden, det skulle innebära mindre bostadssegregation och sådana saker. Så att det finns en idémässig grund att stå på utöver det faktum att för både oss och liberaler är alternativet värre idémässigt. Alltså en nationalistisk höger står väldigt långt ifrån oss. Så på det sättet, ja. Sen är det ju så att våra två så kallade liksom liberala partier idag kanske mer betonar den ekonomiska politiken som är ganska radikal i delar. Och det gör ju att det blir den här klyftan du pratar om. Men jag vet inte liksom hur länge den där kommer hålla. Alltså historiskt sett så pendeln svänger till höger, den svänger till vänster, går du tillbaks 10-15 år. Då är båda de här liberala partierna på riktigt mittenpartier på ett annat sätt än idag. Du hade en partiledarstrid i Liberalerna. Hade den andra kandidaten vunnit, tror jag att det hade blivit ett annat läge och sådär. Så jag skulle säga att det finns ett idémässigt projekt där. Vi kan samarbeta med liberala partier. I dagens läge så borde vi samarbeta med liberala partier givet vad alternativet är. Men det krävs ju också att de är liberala i en filosofisk mening och inte liksom tycker att skatt är stöld och det enskilt viktigaste att sänka all skatt i all oändlighet. För det är klart att då blir det för stora skillnader kanske. Ja, men det där tycker jag är jätteintressant. För det är ju verkligen så att liksom en socialliberal idébana och en socialdemokrati verkligen skulle kunna göra mycket tillsammans. Och det har ju historiskt hänt. Senast på 90-talet så hade ju Socialdemokraterna och Centerpartiet ett ändå välfungerande samarbete. Men jag kan känna lite med januariavtalet att det har inte handlat om vilka likheter man har eller vad man kan uppnå, hitta gemensamma beröringspunkter. Utan snarare så bygger det på att Centern och Liberalerna har testat Socialdemokraternas smärtgräns. Se hur långt man kan pressa för att få Socialdemokraterna att backa på saker som är viktiga för partiet. Om man kollar på liksom de stora smärtgrejerna i januariavtalet så har du ju LAS. Du har hyresregleringarna som ska liberaliseras. Och det var ju två stora vallöften sossarna hade, att det här ska vi skydda, det ska vi inte röra. Och där blir det frågan, hur får man då Centern och Liberalerna att vilja samarbeta på mer lika villkor och inte bara vara ute efter att jävlas med det stora partiet? Det är svårt att liksom fantisera om att vi skulle ha ett samarbete med två partier som liksom inte finns, eller att S skulle ha det. Jag undrar liksom, hur stort är det socialliberala inflytandet i svensk politik egentligen? Det är ju, är det någonting som är döende så är det väl någonstans det, även om man kan se liksom små stötar av det lite då och då, typ så här på DNs ledarsida. Men det är väl den enda bastionen som finns egentligen, för att alltså annars så skulle det, en fråga som skulle kunna vara självklar att enas kring i den här konstellationen
situationen som skulle göra enorm skillnad för jämlikheten i det här landet, det är ju liksom skolsystemet så som det ser ut idag. Och driva igenom ganska många av de reformer som föreslogs i jämlikhetskommissionen, som verkligen satte liksom barnen först någonstans. Att det är liksom från skolan som vi kan skapa ett, liksom forma ett jämlikt samhälle, både från ett, liksom, ett vänsterperspektiv, men också från liksom ett liberalt perspektiv, där alla någonstans ska få en liknande grundplatta att stå på, att skolan faktiskt ska kompensera för hemmiljö, uppväxtvillkor och så vidare. Ett sånt system har inte Sverige idag längre, utan vi är en jätteextrem skolmarknad. Men här är ju Centerpartiet totalt emot. Alltså det känns som att hela partiledningen har gått i Timbro skola, det har de väl antagligen också för den delen. Men, och då det enda vi lämnas kvar med då, för det håller jag liksom med Pajam om, att så här, det som finns som gemensam grundplatta är någonstans liksom försvarandet av den liberala eller fria demokratiska systemet. Som liksom Moderaterna, KD och SD rör sig väldigt snabbt ifrån att försvara överhuvudtaget. Men det är en ganska svag grund, för det materiella som ju är viktigt för oss finns inte med där. Samma sak också med att arbetsförmedlingen ska privatiseras. Det är ju knäppt liksom. Ja, definitivt i de här coronatiderna där så här, folk blir arbetslösa. Det finns ingen arbetsförmedling att gå till, eller snarare en arbetsförmedling i totalt kaos och omvandling. Ja, men det där tycker jag är superintressant. Alltså i våras så var ju snacket inom vänstern väldigt mycket att nu pratar vi välfärd, nu pratar vi sjukvården, nu pratar vi äldreomsorgen och vad pratar om dess brister. Två månader. Ja, det var ju fantastiskt. Men det som chockade mig var ju att det var två månader. Problemen hade ju inte försvunnit, utan det är fortfarande många sätt kaos i offentlig sektor. Även innan corona, men nu ännu mer påtagligt. Men ändå så svängde ju det politiska samtalet ganska snabbt tillbaka till att handla om brott och straff, till att handla om migration. Och nu också, ja, den här LAS-frågan har ju verkligen tagit upp väldigt mycket fokus. Men tror ni att vi kommer tillbaka någonstans till att prata om frågorna relaterade till corona? Eller har vi ett så låst politiskt läge i Sverige att det kommer vara brottsstraff, migration och spel som kommer dominera dagordningen framöver också? Alltså det är en jättebra fråga, och jag tycker att det är den liksom grundläggande frågan, vad är det som sätter dagordningen? Det är en svår fråga. Förmodligen är det en kombination av olika saker. Det är klart att om människor liksom avrättas på öppen gata, om det sprängs i torg och gator och sånt och det blir löpsedlar, det är klart att det kommer påverka. Migrationen är ju också en faktor utifrån att vi har haft en historiskt stor migration, folk har det i huvudet. Det finns nu en parlamentarisk kommitté som jobbar med de frågorna. Sen är det också så att dagordningen styrs också av var liksom konflikten ligger. Vad är det man bråkar om och varför? Och där finns ju också, kan jag tycka, ett större behov av att bråka om andra saker. Och det är ju kanske, ta LAS som exempel, varför blev den frågan så stor nu? Jo, men det är ju för att det är bråk om den och stora saker står på spel. Och där behöver vi väl fundera på liksom, hur skapar vi bråk och konflikt om frågor vi vill? Välfärden, skolan. Jag har upplevt en tendens nu i det här samarbetet att Centerpartiet går ut och säger vad de vill, Liberalerna går ut och säger vad de vill, och sen så sitter vi tysta och sen så går vi in i ett förhandlingsrum och sen så poppar ut någonting. Men då vet man inte riktigt så här, vad var det vi ville, är vi nöjda med resultatet, hade vi velat ha mer? Och den dynamiken att liksom inte vi går ut och berättar vad vill, jag förstår den på kort sikt, för att man kan inte alltid förhandla så att alla går till journalister och säger exakt det här vill vi ha, det här går vi in, liksom vår gräns. Och så kommer alla in i ett rum och sen så har alla redan lovat saker och liksom, det blir väldigt stelt och det är svårt att komma överens. Men när man hela tiden gör så här år ut och år in, då blir det också en brist på konflikt, för att allt blir bara en förhandling och allt blir överenskommelser. Så vi behöver fundera på hur liksom kan vi samarbeta men faktiskt också skapa konflikt där vi vill. Men verkligen, det känns ju lite som att Centerpartiet ser på januariavtalet som att
de gav det lite på nåder till Socialdemokraterna. Också att Liberalerna har den inställningen att vi lät er få regeringsmakten. Och Socialdemokraterna agerar lite efter den bilden också. Man är väldigt tyst och lyfter sällan upp konfliktfrågor. Och tar dem om det inte är mot Moderaterna, Kristdemokraterna, Sverigedemokraterna. Men där är ju inte konflikten idag den ekonomiska politiken. Utan det är ju de frågorna som det handlar om. Det är brott och straff och det är liksom migration. Och det är ju frågan lite hur man skulle kunna ändra på det. För jag tycker ju inte, och det är ju inte heller så att januariavtalet var ett sätt för Centerpartiet och Liberalerna att vara snälla. Utan det är ju som vi började prata om, det handlar om det parlamentariska läget. Det fanns inget annat regeringsalternativ. Man var tvungen att komma överens för att få till någonting. Om man ville stänga ut Sverigedemokraterna. Och det gäller ju fortfarande. Och någonstans så borde det ju gå och flytta Centerpartiet och Liberalerna till att också se det på det sättet. För alternativet om vänstern och den konservativa blocket skulle få för sig att fälla regeringen, då är vi ju tillbaka på samma läge som vi var i början av januari. Men då är frågan, skulle man kunna omförhandla januariavtalet? Finns det något utrymme för det? Jo, men det, alltså, jag har svårt att föreställa mig att vi skulle få en annan regering före valet. Däremot så tänker jag att det ändå liksom, någonstans ligger i korten att januariavtalet kanske inte ligger kvar, men att Stefan Löfven får regera vidare ändå. Eventuellt på mycket märkliga budgetkonstellationer. För jag tror absolut att det kan finnas en framtid för ett samarbete med Centern och Liberalerna och Miljöpartiet och med något stöd, säkert hårdare förhandlingar med Vänsterpartiet. Jag tror att med en ny partiledare så kommer de också att ställa hårdare krav och skramla mer än vad de gör nu. Men jag tror för S del så behöver man nog gå in i en sån valrörelse med ryggen fri från januariavtalet någonstans. Men så är man smart så hoppar man av det ett halvår innan, typ. Om jag får hoppa in så tror jag att det finns en aspekt här som jag upplever att man kanske inte har pratat så mycket om, men som präglar hela januariavtalet och det parlamentariska läget vi är i. Och det är det faktum att Vänsterpartiet mer eller mindre har gått med på att sitta på avbytarbänken och bara titta på. Och det där tror inte jag kommer hålla. Alltså det går, jag har väldigt svårt att se att ett politiskt parti som Vänsterpartiet ska säga att okej, vår långsiktiga uppgift i svensk politik är att släppa fram sossarna. Och sen ska inte vi ha mer i svensk politik att göra. Utan var fjärde år ska vi trycka på en knapp om vem som blir statsminister. Och sen så går vi liksom hem och delar ut flygblad. Men jag tror liksom inget politiskt parti gör så. Historiskt sett så har ju de också alltid krävt inflytande när sossarna har haft liksom enpartiregering och försökt liksom förhandla och påverka där de kan. Och det är det som är så konstigt med det här avtalet, att i grunden så tror jag att de så kallade mittenpartierna, de måste ju välja. Det var därför det tog så lång tid, för Centerpartiet inte ville välja mellan SD och V. Och då sa, nej, men vi vägrar. Vi tycker att sossarna och Moderaterna ska bilda regering. Eller vi tycker att vi själva, Centerpartiet, borde bilda regering. Och så höll de på i månader och till slut blev det så här, men nu måste ni verkligen välja. Och sen så fick de en liten liksom, gåva där att okej, ni behöver inte välja. För ni kan välja bort SD, men ni kan också välja bort V. Men jag tror att det där kommer ju falla. Och när det där faller, när vi liksom bestämmer sig att säga, nej hörni, nu får ni vara med och välja, antingen så får ni vara med och förhandla med oss eller så får ni gå med SD. Det är då jag tror att det kommer ordna sig. Och där är jag faktiskt ganska optimistisk om jag ska vara ärlig. Jag har svårt att se att centerpartister tycker att SD är bättre än det. Alltså om man lyssnar på vad de säger, hela deras retorik, det är klart att då får de göra en omläggning. Då får man ju liksom helt bara säga, okej, men vi har ändrat oss. Nu tycker inte vi mänskliga rättigheter är så viktigt. Jämställdhet är inte så viktigt. SD var inte så hemska som vi sa. Vi går och sätter oss med dem istället. Men jag har svårt att se det. Och därför tror jag att liksom när
vi kanske närmar oss nästa val eller när Vänsterpartiet får en ny partiledare. Då är faktiskt ganska optimistisk. Då tror jag att januariavtalet kommer ändras till att det blir istället två liksom block med två statsministerkandidater. De som vill samarbeta med Stefan Löfven och de som vill samarbeta med Ulf Kristersson. Och då tror jag faktiskt att det kommer gynna svensk politik väldigt mycket. För då slipper hela tiden det här att någon ska bli utanför och hota om att försöra och bråka. Och allt det här käbblet liksom. Kanske du får en regering, du får en riksdagsmajoritet och sen så förhandlar. Men frågan är ju när det här läget sker. Jag ser ju en risk att vi har en valrörelse 2022 där allt egentligen kommer att handla om de interna splittringarna mellan januaripartierna och en vänster som står och hugger. Och visst att, jag tror också så här, hamnar vi i ett nytt läge efter valet där man ska samarbeta, då finns det rätt goda möjligheter för att det blir ett bättre utfall än förra gången. Men då krävs det ju också att Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna inte får 50%, för då är det ju då är ju frågan avgjord egentligen. Men jag tänker att vi ska röra oss vidare och flytta blicken från ett konfliktfyllt Sverige till ett kanske än mer konfliktfyllt USA. Kanske. 3 november, kanske. Ja, en underdrift med råge. Men 3 november, blir det Biden eller blir det Trump? Vad tror du? Det känns som att du bollar över till mig så fort nu. Ja, men alltså, nej, men så här, jag vägrar att vara med om samma sak, om samma liksom känslomässiga storm som jag gick igenom förra amerikanska valet när jag var så här, nej, men det blir Hillary. Och sen så sitter man uppe till 3 och bara, det är inte klart än, men det blir Hillary så jag kan gå och lägga mig nu. Och så vaknar man 7 morgonen efter och bara ser världen rasa samman. Jag tänker inte utsätta mig själv för det igen, så jag vägrar svara på den frågan. Nej, men det, alltså, jag hade nästan gått bort, men det var ju nästan dramatiskt. Ja, det var. Alltså, för jag somnade också kanske vid 2, tror jag. Och då liksom började det komma in lite så här, oj, det verkar inte gå riktigt så bra som jag hade trott, men de vinner ju ändå. Och sen somnar man och så vaknar man upp till 10 missade meddelanden, 20 sms, mamma och pappa var så här, bara titta i pajan, vad fan är det som händer? Så att, det där vill man ju inte utsätta sig för igen, man vill inte vara med om det igen. Men alltså jag är personligen liksom övertygad om att Biden kommer vinna om de inte lyckas ta bort tillräckligt många röster. För det är det hela handlar ju om de lyckas sabotera tillräckligt många poströster, om de lyckas liksom stänga ner tillräckligt många vallokaler så att folk inte orkar stå i kö. Det är den enda chansen, men då ska det till väldigt, väldigt många röster som de måste sabotera. För om de bara lyckas sabotera lite röster, då kommer det inte gå. Huruvida de lyckas med det där eller inte, det är svårt att veta, för i praktiken kanske det är 5, 6, 7 stater. De behöver inte sabotera i New York eller liksom Kalifornien eller Texas förhoppningsvis. Så i de här 6-7 staterna, jag vet inte, jag tror inte att de kommer lyckas, för att jag tror att det kommer vara för många röster det handlar om. Men däremot så tror jag att det som kommer hända förmodligen på valnatten är att vi kommer inte ha ett resultat. Eftersom så det är liksom pandemi, så att det är väldigt många som förtidsröstar, som poströstar och mejlröstar. Och de, i vissa stater börjar man räkna dem först på valnatten. Och sen kommer du räkna i flera dagar. Och det där kan ju också bli en pest liksom, sitta och vänta. Just det. Jag tror att jag är orolig liksom från fler håll än bara valresultatet. Alltså det läget som USA är i nu när spänningarna någonstans ökar till max och vi någonstans kan räkna med att man inte kommer ha ett tydligt valresultat på natten. Det Trump redan har flaggat för, att det kommer vara röstfusk och försöka få igenom sin kandidat till högsta domstolen, för att om någonting kommer avgöras där så finns det liksom en viss fördel till republikanerna liksom bara utifrån personerna som sitter på den yttersta juridiska makten. Alltså det är så mycket
tanke som är en krutdurk i USA nu, att vare sig Trump eller Biden vinner så kan det explodera ändå under liksom valveckan och veckan efter. Och vad resultatet av det blir, alltså man har liksom vapenförsäljningen har gått upp i taket det här året. Det finns liksom aktiva vitmaktmiliser som utför fler dåd än någonsin och som också äggas på av sittande president. Det där är, och en ekonomisk kris på det, det där är skitfarlig kombination. Och ska man prata om 30-talet, vilket jag tycker att man är, har varit lite för snabb med både i svensk debatt då, och i andra, då kan man faktiskt börja prata om att ha en liknande situation i USA som man hade i Tyskland på 30-talet, där, det där staten inte har något våldsmonopol, man går igenom ekonomisk kris, det drabbar vanliga människor, oron är liksom total. Mm. Jag håller med Lotta, jag tror också att det finns en fara att om Biden vinner, då kommer folk att säga, åh, nu är demokratin räddad, nu har liksom alla goda krafter vunnit. Men så här, herregud, USA är ett trasigt land. Mm. Även om Biden vinner, så här, vad är det som har gått räddat? Jo, så här, den fullständiga kollapsen kanske man undviker i liksom det korta perspektivet. Men du har fortfarande, alltså, det kanske inte är liksom PK, så jag vet inte, men allvarligt, ibland så tittar man på liksom så kallade uländer och så tittar man på diktatorer och sen så skrattar man över de här länderna. Haha, titta vad Putin gör, titta vad hemskt någonting i Kina, titta hur det ser ut i andra delar av världen. Men USA är ju till stora delar jämförbart. Alltså du har människor som dör för att de inte har råd med sjukvård. Du har ett domstolsväsende där ditt liksom straff, din dom beror på liksom hur bra advokat du har råd att köpa. Alla är inte lika inför lagen. Och på alla de här mest basala grundläggande nivåerna som man pratar om när man pratar om demokrati, USA misslyckas nästan alla de här. Alltså, även om Biden vinner, kommer all den här missnöje, kommer misären, kommer ilskan, kommer hatet, kommer allt det här försvinna? Det kommer inte. I värsta fall, som låter sig, det kanske späs på. För att 30% av landet känner sig, åh herregud, Biden fuskade. Nu ska jag gå ut med mina vapen och skjuta saker och ting. Ja, men det är verkligen en trasig demokrati och det kommer ju ta åratal att bygga upp det om man lyckas med det överhuvudtaget. Alltså någonstans är det ju... Alltså, mitt varumärke bygger på vad domedagsprofet, så jag tänker fortsätta vara det. Alltså, det är liksom lite slutet av en era. Liksom. Alltså, jag tror att det är liksom, jag tror inte att USA kommer försvinna som maktfaktor, men den liksom, den övergripande globala makten som man har varit sedan andra världskriget kommer man inte fortsätta att vara, utan man kommer och utmanas av Kina framförallt, inte Ryssland i samma utsträckning, även om liksom Ryssland är ett eget problem och säkerhetshot. Och ska man titta på liksom, för Sveriges del, eller liksom för Europas del, eller så här, den globala maktbalansen, så är jag helt övertygad om att vi vill ha ett starkt USA, för Kina och Ryssland är någonting helt annat. Men så som det ser ut nu så förstår jag också att typ så här, alla som är medlemmar i NATO till exempel tänker att fan, det här känns inte så tryggt längre. Men jag tänker, om vi ska lämna USA på en liten positiv not, så har vi ju faktiskt för första gången på flera decennier en kraftig vänsterrörelse i USA som nu för andra gången i rad var nära på att ta en plats som presidentkandidat under demokraternas primärval. Först med Bernie Sanders, men sen har vi också AOC som har blivit en gigantisk profil. Det finns ju någonstans i USA en kraft som ifrågasätter de sociala ojämlikheterna och som också, precis som Trump gör egentligen, ifrågasätter etablissemanget, men från ett helt annat perspektiv än vad han gör. Men just den här vänstervågen har ju verkligen ryckt med USAs ungdom, om man får säga så, med storm. Men samtidigt i Sverige så har vi inte alls sett de tendenserna bland unga. I alla fall inte om man tänker partimässigt. Är den på väg över Atlanten eller kommer den blåsa förbi? Jag skulle tro att samma efterfrågan hos unga finns nog här som där.
Men här så finns liksom inget politiskt alternativ som plockar upp det. Jag tror att den bärande tråden tror jag är missnöje mot status quo. Om du tittar vad Bernie Sanders gör, vad AOC gör, vad alla de här unga vill, oavsett om det var USA eller Storbritannien. Vad unga människor vill ha, det är ju förändring. De säger, vi är inte nöjda som det är. Vi är fett oroade över klimathotet. Det här duger inte, vi måste göra andra saker. I USA, vi är sjukt missnöjda över att vi inte får tillgång till utbildning. För att vi inte har råd, vi har inte råd att flytta hemifrån. Det är så många saker som är dåliga. Och de är frustrerade. Och då kommer de här människorna och säger, hörni, vill ni förändra USA? Det vill jag också. Häng med här. Och en sån vilja tror jag finns i Sverige också hos många. Men vilken politiker säger så idag? Hörni, det här duger inte. Det är inte tillräckligt bra. Jag vill någonting annat. Om du också vill det, gå med här. Utan i Sverige är det mycket. Det är mycket politiskt spel. Ah, det här är inte jättebra. Alternativet är värre. Titta vad dumma de är. Titta vad Ebba sa. Titta vad konstig Sjöstedt är. Men titta vad dum Ulf är. Och sådär. Och jag tror att liksom, det här funkar nog inte för unga människor. Så att det är nog inte det de är intresserade av. De vill någonting annat. Ja, men jag tänker att det är väl lite svårt att jämföra. Dels för att USAs klassklyftor är liksom... Ja, men så här, det finns människor som bor utan vatten och el i det landet. Och det ska föreställa ett i-land. Liksom. Det är ofattbart någonstans. Och så här, så dels har man den enorma ojämlikheten. Man har också ett tvåpartisystem, vilket vi inte... Vi har liksom inget DR i Sverige. Vi har en ojämlikhet som ökar. Men inte liksom alls i närheten av det som finns i USA. Och vi har flera partier. Och dessutom är jättelång just den här förhandlingskonsensus, kompromisskultur i svensk politik. Så att jag tror klimatet är någonting helt annat. Kommer det komma en, liksom, jag tror att det kan komma liksom en vänstervåg i Sverige genom klimatfrågan. Och frågan är ju, alltså ändå som Pajam säger, alltså, vem kanaliserar det? Miljöpartiet har ju total floppat i att haka på det. Och de borde ju liksom någonstans ha varit de första att våga bli, alltså någonstans klimatpopulister, för att vara den rösten i svensk politik och vinna enormt på det, tror jag. Men det gjorde man inte av oförklarliga skäl. Liksom. Så vem som kan liksom komma in istället på liksom Greta Thunberg-vågen, det återstår väl att se. Men den finns. Ja, men och den har ju också verkligen nu under det senaste året tagit en mycket mer antikapitalistisk tonalitet, själva klimatdemonstrationerna och den debatten. Jag tänker att vi ska runda av, och innan vi gör det så tänkte jag att jag ställer 5 snabba frågor. Där vill jag inte att ni har några utläggningar, utan det är ja eller nej som gäller. Proffs tycker inte politiker. Kommer KD klara skandalerna kring Ebba Busch Thor? Ja. Ja. Kommer S vinna Region Stockholm 2022? Ja. Vad betyder vinna? Ja, att de tar makten. Fråga, kommer S öka i valresultat? Det här med ja och nej visade sig vara svårt förvånande. Men jag sa ja. Kommer Nyamko Sabuni leda Liberalerna i nästa valrörelse? Nej. Nej. Kommer Migrationskommitténs förslag gå igenom riksdagen? Ja. Ja. Och så sista. Kommer vi fortsätta öka under Nooshi Dadgostar? Ja. Nej. Ja, spännande. Det där ställer ni ju nästan. Precis. Stockholm, the dark horse varje gång. Det är så svårt idag. Vad betyder vinna? Med det sagt så är vi proffstryckare klara. Och ja, tycker vi avslutar panelsamtalet. Och tack för ett bra samtal. Tack själv.